Trots en sjöassistans är det förmånliga assistanspaketet när det inte är fara för liv. Våra 6 sjöräddningsstationer med 8 båtar står dygnet runt beredda att hjälpa till. Det finns utrustning för boxering, brandbekämpning, länspumpning, sjukvård och mera. Uppdragen utförs av utbildade räddningsbesättningar som bemannar sällskapets räddningsbåtar. När du tecknar Sjöräddningssällskapets assistanspaket Trossen ingår medlemsavgiften. Trossen kostar 60 euro per år. Att vara medlem i Ålands Sjöräddningssällskap är ett sätt att bidra till att öka tryggheten och säkerheten för alla som färdas på sjön. Gå in på vår hemsida www.sjöräddningen.ax.